Hallå! Hej hej! Idag är vi i Storsjön. Ja. Eller vid Storsjön, vi är ju inte i sjön. Ska ta en promenad runt sjön. Yes. Abbe hade lite spring i benen som han ville bli av med. Ja. Så sa han att han ville ha något som var lite utmanande. Kommer på det. Storsjön. Det är ju kuperat och bra. Mm. Så det... Kör vi ett varv här. Mm. Checkar vi lite... Lite pyttipanna som vi lagar idag. Mm. Det är inte ett vandringsmatrecept, men det blir ett vildmarksmat så att säga. Mm. Låter det intressant? Yes. Häng med. Häng med. På meter på grusvägen. Ja. Ja, det var ungefär 1,5 kilometer. Ja. Det gick mycket fortare än vad jag trodde det skulle gå. Ja. Kom nu. Thank you.
Det var inte här jag hade tänkt att vi skulle vara. Här är en väldigt fin plats annars. Tada! Ja, vad fint. Idag tänkte jag att vi kör bushboxen som vanligt, men vi kör inte någon ved idag, utan vi kör sprit idag. Vi har precis gått 5 kilometer. Ja, 5 kilometer var det hit. 4 till golf. Så, då har vi våran spritbrännare ifrån Trangia-köket. Den hade jag inte öppnat på länge. Oj, det var lite sprit kvar i den. Fylla i lite i den med. Det är rödsprit heter det, ja. T-röd. Och just det, då får vi ställa i den där i. Så. Nu brinner det. Nu brinner det. Svårt när man inte ser. Jajamän, det blir varmt. Jajamän. Jajamänsan, vet du. Då har vi de två där. Nu ska vi ha de här stänglarna här. Så. Då gör vi. Åh, vad skönt att sträcka. Jag hade knasigt i min rygg. Jag står nog rätt bra där. Här har vi lite kryddor. Här har vi lite bacon och lite korv. Har jag skivat upp hemma faktiskt. Det här var inte så genomtänkt, det här platsen vi tog. Den var svår. Här har vi lite potatis. Det här blev den sämsta filmen i år. Vi ska ha stekad potatis. Den får gå i lite före allt annat. Jag är lite hungrig är du nu, Abbe, när vi har gått så långt. Jätte. Det ska nog bli gott med lite mat. Jag har ätit lite godis på vägen. Ja. Jag har bara ätit lite godis.
lite rödlök, ja. Och anledningen till att vi kör rödsprit idag, alltså T-röd, det är ju för att det börjar bli eldningsförbud här i områdena. Det är så mycket torrt gräs och sånt så vi vågar inte riskera liksom att att vi sprider en eld här i skogarna. Så därför kör vi den idag. Var min tanke. Vad blir du ute på en ava? Detta är en udde kallas det. Det är inte riktigt en ö. Det är när den sitter ihop med land på ena sidan. Då blir det en udde. Det känns ju som en ö. Ja. Nu börjar det lukta gott också. Mm. Nu börjar det fräsa lite i pannan. Mm. Så. Idag har vi kommit ihåg att ta med stekspaden. Mm. Den glömmer jag ju ofta annars. Ja. Så, kan jag fräsa en stund där. Jag hade en skräppåse här. Vi får ju inte skräpa ner nu när vi är i naturen. Vi får ju hålla ordning och reda. Jag tror inte det är jättemycket kvar av en rödlök och potatis, men... Nej, men vi har ju annat plast och grejer här då. Kan vi lika gärna ta alla soporna med oss när vi ändå håller på. Lägger vi den där. Till efterrätt idag får vi oboj. Det är goda grejer. Oj! Ta det lugnt. Satan, berkelen. Ja. Oj, så var inte jag stöd. Jag gör en sak i taget, Albin. Man kan gå två gånger. Mamma försöker lära dig. Ja. Och då kanske ni undrar, varför har vi släpat med oss woken? Jo, för jag har slarvat bort min lilla stekhäll. Jag hittade den inte hemma. Jag vet inte vad jag har gjort av den. Det var lite kryddigt i det här också. Vi ska ha lite salt. Vi ska ha lite svartpeppar. Så. Här tycker jag att man ska ha, eftersom vi ska inte ha någon stark korv idag. Vi har falukorv bara, så då tar vi några chili flakes i också. Då smakar det rukvet som när vi har ölkorv. Nästan. Ungefär. Se, nu gick ju solen i moln också. Det blir bättre med en liten vindskydd där. Det var Abbes idé med pyttipanna. Han åt pyttipanna i skolan när han dag, så kom han hem och sa det. Pappa, den är inte alls lika god som den du gör på stekhällen. Ja. Och då sa jag, men då gör vi det nästa gång vi går ut i skogen. Och då ville han genast att vi skulle gå ut med en gång. Ja. Så, här är vi. Ja. Sitter mitt ute i ingenstans och vågar när jag ska bort. Ja, det är nästan mitt ute i ingenstans. Mm. I närheten av Viskafors.
Där kan man se Abbe, du frågade förut om man ser tvärs över sjön. Här ser man faktiskt tvärs över sjön. Ja. På andra sidan där borta ser man en liten byggnad där. Det är fiskeklubben där de hyr ett kanoter där. Där har vi parkerat. Så det klickar vi sen. Att vi ska gå runt åt det hållet först. Så det är en bit bort. Ja, vi är ju halvvägs nu. Det blir bra fart i den här. Långt över vad jag hade tänkt mig. Och går vi med lite korv och bacon där med. Det är lite för mycket korv med oss. Där, nu har detta stekt en liten stund. Ser väldigt gott ut. Kolla, vi tar och lägger upp det här på något tjusigt porslin vi har med oss. Också kallat plast. Kaffepannan. Sätter vi den där. Kup. Och så tar vi och piffar upp detta med lite ketchup också. Ja. Oj. Här kommer lite ketchup. Det är mycket som åkte av. Ja, det gör jag. Kunde steks lite till. Så då får vi smaka på den här härligheten då. Mm. Jag har redan börjat. Mm. Mm. Det är gott. Mm. Då måste vi inte äta upp det här. Jag kan ju rinna ner där. Mm. Ja. Jag tror att det kunde gått lite till. Mm. Jag skulle känna som att man sitter och äter på rålök. Gör så, Abbe. Gör så. Titta. Ja, då återkommer vi om en liten stund när vi ätit färdigt. Så ni behöver inte sitta och titta på när vi äter. Så, har vi ätit färdigt. Det var väldigt gott med lite mat. Nu ska vi ha lite choklad. Jag tog med reserv ifall det händer något, man spiller något och man vet aldrig, vet du, när du är med. Vad som händer. Och är väldigt smidigt så här när man är ute.
Vi har ju blandat ett eget sånt recept, men det är slut, så vi ska göra ett nytt. Vi får blanda det igen. Och då kan vi passa på att göra en ny film på det, för den förra filmen är väldigt gammal och dålig. Vi gör en ny. Mm. Oj. Mikrobatteri. Ja. Fick grånbarr i min choklad. Ja. Mm. Så, då ska vi dricka upp våran choklad här och göra ordning våran disk lite. Och sen ska vi ge oss av igen. Våran lilla vandring. Ja, snart ska vi slagga. Mm. Så syns vi om en stund igen. Yes. Lätt gå på. Vad gör vi? Gött. Där. Nu har vi ätit och packat ihop. Nu börjar vi vår lilla vandring igen. Sätta på tidtagningen där så vi vet hur långt vi har gått. När han befrågar hela tiden hur långt är vi kvar. Så. Då går vi igen då. Vad gott med lite paus. Det var inte det här vi gick förbi precis, men det blev precis, men det var det inte. Detta var lite högre. Nu får du... svinhögt. Ja, nu får du inte gå för nära här. För här är det djupt ner. Om man flyger ner här, då är man död. Ja. Här är som att skjuta en sån som kan, så kommer folk att skjuta den. Ja, här är det högt. Ja, det är nog inte där vi ska ner kan jag säga. Nu är vi nere i botten här nere. Nu är vi här nere Abbe, på bron. Nyss var vi där uppe vid den stocken där uppe. Där uppe. Och där är dammen. Dammen såg gläskigare ut när man var där uppe. Dammen såg gläskigare ut när man var där uppe. Nej, man behöver nog större stenar. Ja, då ska vi upp på denna sidan. Mm, kasta den då så går vi vidare sen. Varför är det inte högt? Du får inte kasta neråt, det går folk där nere. Ifall det studsar. Mm. För du vill väl inte bli ihågkommen han som han som satte en sten i pannan på en vandrare? Nej. Åh, det är så här! Ja. På skitlänge. Nej. Här tar vi lite rast då. Ja. Åh, oh, fan, det känns att vena. Så där, då börjar den här turen gå mot sitt slut.
Nu har vi gått 9 kilometer. Abbe börjar känna lite i fötterna. Ja. Så vi får träna lite mer. Så vi är förberedda när vi kommer till fjällen i år. Ja. Gillar ni det ni har sett? Lägg en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Så tackar vi för denna gången, så syns vi i nästa film. Och glöm inte att sätta på notifikation och glöm inte att sätta på ringklockan så ni inte missar några av våra nya videos. Ja, precis. Det hör ni. Glöm nu inte ringklockan. Ja. Hej.